Ja, men, men, men vilken tur att han fick rätt smörgås. Ja, visst var det bra att han eh, inte fick den där smörgåsen som var dålig. Men vad menar du? Jo, men eh, han hade ju kunnat bli sjuk annars. Sjuk? Jaha. Oj. Ja. Ja, men det var ju väldigt bra. Så att han inte åt fel pålägg. Ja, exakt. Ja, just det. Ja, det var väldigt bra också att han hade rätt ryggsäck. Det är väldigt viktigt. Ja, det var väldigt bra. Du, ska vi leka ryggsäck? Ja, du Robban, ska vi leka ryggsäck? Ja. Ja, men Det var ju det jag föreslog precis. Ja, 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 ja jag står i det. Jaha. Ja, men Det är spännande. Så är det. Ja, det blir spännande. Ja, Om du börjar då och, och vara ryggsäck. Ja, vad roligt. Oj. Ja, ja men då, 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 då börjar jag. Alltså, jag, jag är i ryggsäck först och så kan du var vara ryggen? Ja, då, då, får, då gör man så här förstår du att man går ut här. Ja. ja, just det. Och så ställer vi oss ner. Jaha. Och så Björne, måste du stå... Eh, alltså du måste böja dig Oj. Eh, rätt med ryggen. Ja, just det. Ja, nej inte riktigt. Oj. Alltså, nu ska vi se. Ah. Ja. Ah. Du, du, du måste ja. lyfta Nej, Björne, alltså... Du måste alltså gå. Ja, lite. Aj. Gå mera. Nej. Oh. Oh, väldigt vad tung det var. Oh. du var. Du, du måste böja dig. ja Okej, okej, okej. Det här tyckte jag var väldigt oh. roligt. ja ah, Det är nog... Äh, det det, det är kanske är bättre om jag är ryggsäcken då va? Oj, ja ah, vad spännande. Ja, ah, okej. Okay. Då kör vi det. ja ah, men då, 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 då börjar jag. Oj, oj. Ja, du. Ah, jag är väldigt ah. liten ah. ryggsäck. Ja, äh, ja, jag förstår. Men, men du, känns det någonting då? Nej, jag känner ingenting. nu, nu, aj, nu måste du släppa ner mig. Aj, ja, men, vi ska titta på film. Va? Vadå, ja, ska vi titta på film här medan jag ligger här? Ja, nej men, nej, men jag är ju ryggsäck. Nej, men den börjar nu. Ja, men, ja Vad spännande det ska ja, vad bli. Då? Aj, vad sa du? Aj! Nej! jag kan inte ligga vi in Gör det! Ja. Du får hänga kvar. Okej, okay, okej. Okay. Hur ska jag göra? Ja, det blir jätteroligt Och vara ryggsäck och titta på film.